Alltså jag vill inte göra det här. Inte heller, men jag går emot mitt snack lite om man säger så. Jag hatar att bränna kalorier, men idag ska vi göra något nytt här på kanalen. Och det är så att vi ska köra en burn calorie challenge utmaning. Exakt. Mot varandra. Jag har sett mycket så här burning 10k calorie challenge och bla bla. Och jag vill göra det fett länge, men det ska vi inte göra idag. Idag ska jag ladda upp till att eventuellt kanske göra det. Så exakt. Vi är med oss Cornelis, vad händer? Inte mycket, vi har precis varit på så vi har teamat upp oss här. Vi har likadana klockor. Och det är så här klockor som är där du kan liksom räkna dina kalorier, hur mycket du har bränt och så vidare. Hur mycket har du bränt nu? Ja, 942, vi är exakt lika mycket. Så med den här klockan så kommer vi då se hur mycket vi har bränt. Och vi tänker att vi kommer köra en challenge på 3 timmar. Så under 3 timmar ska vi kolla vem som har bränt mest kalorier. Exakt. Vi kommer liksom starta härifrån. Du löper dit, jag löper dit, vad fan vet jag. Och så ses vi om 3 timmar igen och kollar vem som har bränt mest kalorier. Och den som har bränt mest, den vinner helt enkelt. Och det här är ändå intressant för att kolla liksom vad som egentligen får en att bränna mest kalorier. För den här ska ju då räkna ut det exakta tydligen. Jag vet inte om det blir exakta, vi får se. Man vet det är aldrig. Runt omkring exakt. Det är runt omkring det exakta. Men jag tänker så här, om man står på löpandet måste man typ ställa om någonting eller bara fortsätta så här. Nej, fortsätt så här. Det bara fortsätta. Ja. Okej, då har vi riktiga kungar som är inne på BAP precis och käkar burgare. Ja, kunga, kom. Vi har redan bränt liksom, jag vet inte varför det är, vi har bränt exakt lika mycket kalorier då, men det är för att vi... Du satte på dem där inne exakt samtidigt också. Vi satte på klockorna exakt samtidigt så vi har bränt lika mycket kalorier nu. Och jag vet inte hur man nollställer och får den till noll. Så det vi kommer behöva starta från 944 kalorier. Men det vi kommer göra då är att vi kommer köra det vi har bränt minus 944 kalorier. Ni fattar vad vi menar, jag tror ni förstår. Och med det sagt så vill jag bara att ni pausar nu, lämna like, prenumerera på kanalen om ni är ny. Och kommentera i kommentarsfältet vem ni tror kommer bränna mest kalorier av mig och Cornelis under 3 timmar. Är det Cornelis eller är det Samuel? Kommentera. Vi försvann nu, vi teleporterade till en annan ställe för vi märkte att okej, om vi ska vara på Östermalm, vart ska jag ställa bilen? Fast ingen parkeringsplats. Han vill bara gymma vid Globen och så vidare. Så vi åkte bilen till Globen, det har gått upp 20 minuter. Så vi startar om timern. Och kör, vad är klockan nu? Just nu är klockan 14. 14.09 och då, ja. Då ska vi köra till 17.09 om inte jag har helt fel. Exakt. Till 17.09 och kalorierna vi är på nu är 985, vad du? 983. Okej. Okay. Så det är 2 kals bakom, men... Okay. Så yes, jag tänker att vi startar från och med nu, vi kör till 17.05 var det va? 17.10. 17.10. Så vi sätter en ny timer här, jag ska bara visa att jag gör det här verkligen. 17.10, bam! Vi säger att jag har bränt typ 2000 kalorier, tror inte det kommer hända, men ja. Då måste jag dra minus, då kommer det stå typ 2985. Men exakt. Då måste jag dra minus 985, för de här kalorierna räknas inte för att, ja. Vi kommer ta bort det helt enkelt och se hur mycket vi har bränt egentligen. Exakt, det är typ så. Jag kommer köra med den här kameran, du kommer köra med den kameran. Alltså grejen är, man får bränna kalorier hur man vill, man får käka vad man vill. Du får käka hur mycket godisskit du vill för att få upp energi allt möjligt. Det finns inga egentligen regler hur man ska bränna de här kalorierna. Men med det sagt säger jag bara att GLOF, du ska gymma oss. Jag ska springa och gymma nu, det här är egentligen jag ska bara. Men alltså... Och jag ska bara springa och löpa. Alltså bara löpa. Så på med min kam. Let's go. Kör vi. Kör vi. Så Cornelis springer till gymmet just nu och ska löpa, lyfta skrot och grejer. Och han tror att jag är ute och kör världens kardiorunda. Men det jag egentligen gör, det är att jag bara går, softar, tar lite promenad och värmer upp lite så här, du vet. Ingen så här värsting. Det är ganska kallt ute, det är typ höst, det är fan, nej det är julafton snart liksom. Sen är det så här också, jag har ett litet hjälpmedel och man får då käka vad man vill. Så jag puckar med en sån här rackare och ska ge mig lite extra energi om ett tag. Men det tar inte nu, för jag har käkat en hamburgare, jag käkar grat idag. Vi har käkat egentligen exakt samma saker jag kunde göra idag. Så det är, ja det är jämnt, det är jävligt jämnt. Jag tror jag lägger ner kameran lite nu, löper lite. Så mycket kals vi är på. 996, det är fan, det är en lax snart. Inte för att jag har bränt en lax då, jag har bränt nu kanske 10 kalorier då, men tjena tjena. Så jag kom precis till gymmet nu. Klockan är, vad fan är klockan? Klockan är 14.21 så det har gått en liten stund, men det tog en stund för mig att hitta det här gymmet. Och den här trappmaskinen funkar inte så vi får byta lite så. Mitt hemliga vapen just nu är pre-workout och för er som har gymmat i ett tag, Pink Himalayan Rock Salt. Jag vet inte om det är så jättebra att ta den nu när jag ska köra så intensivt. Men det jag vet i alla fall är att jag kommer få ett sjukt jävla bra pump av det där saltet i alla fall. Men jag måste stressa och köra nu för jag vet att Samuel är långt före mig just nu. Så jag måste verkligen köra skitintensivt nu. Så vi hörs lite senare. Jag har tagit en liten promenad slash löpning nu i kanske 7-8 minuter. Alltså jag känner bara så här, jag har inte gjort det här någonstans. Men vi kör, all right? Okej, så just nu har vi bränt, jag vet inte vad vi började på, var det...
985. Ja, ni kanske har bättre koll på vad jag var i början. Jag kommer inte ihåg. Jag tror det var 985. Skitsamma. Det jag tänkte jag nu är att jag hittar en fotbollsplan här. Jag vet inte riktigt vart jag är. Enskede tror jag. Och jag tänkte... Jag ser en fotbollsplan här. Jag tänker så här, lite intervaller. Bara fram och tillbaka, snabbt som fan. För intervaller bränner man fett mycket kalorier på. Det är lite kallt nu, kan ni se här. Det är frost. Alltså det är kallt på riktigt. Jag ställer upp kameran för att se när jag löper som en idiot. Ja! Så vi kör lite rodd här och sen lite, ja jag vet inte vad det här heter. Men jag har sett alla crossfitters kör det så jag tror att det är jättebra. Men nu kör vi. Jag lade tillbaka nu där jag ställer bilen här utanför. Vi är i slakthusområdet om ni har det. Så här står bilen. Jag tänkte hämta min jacka, min väska och dra till gymmet. Och det är samma gym som Cornelis här på just nu. Så jag ska dra dit och bara sabba lite fan, tänkte jag. Jag vill bara säga Cornelis, du tror att du har det va? Det är en krigare. Men en konung. Men ska vi helt ärlig, jag tror jag startar med fel grej. Jag har inte bränt mycket kalorier på alls alltså. Alltså jag bara säger, det här är så kallt. Jag fryser, alltså det är minusgrader ute tror jag. Utan över det. Vad är du här? Jag skulle plocka Linus här, Linus. Ja, hejsa, Linus är inne. Vem tror du vinner över mig och Korre i bränna kalorier? Det är ganska jämnt tror jag. Och jävlar, nu ser det lite tokigt till. Vänta. Fan, det är en känsla som säger Korre alltså. Jag var löpte vid en fotbollsplan precis där borta och brände. Ja, ni kör själva? Ja, ja. Alltså det är på olika... Jag vi är på olika, han är på gymmet nu, jag är här. Ska du gymma sen? Jag ska gymma nu tänkte jag. Jag är pissnöjd som fan också. Lite nocco. Extra koffein när det blåser på sig direkt. Det är den alltså. Det ringer dads där, okej. Tror du att jag kommer bränna mer kalorier än Cornelis på 3 timmar? Okej, mitt bett ligger faktiskt inte på dig sen. Fuck you! Hejdå, jag drar härifrån. Nu drar jag till gymmet, hejdå. All right. Nu drar vi till gymmet. Jag bara säger så här. Jag ska ta en mössa med mig. Jag klagar på kylen och grejer, men det är så jäkla kallt. Men. Det är lugnt. För nu ska jag bränna kallt på gymmet som en dåre. Nej, jag har inte bastat eller badat. Alltså fy fan vad det här är jobbigt. Jag trodde det inte skulle vara så jobbigt som det som vi snackade om. Men shoutout till er som kör det här på träningen. Starkt. Nu, eftersom jag tränar så jävla hårt, så behöver jag typ all energi jag kan få. Så jag hade pyttelite kvar av min pre-workout som jag tänker bara klunka nu. Sen har jag mitt vatten och sen alltså jag är inte van att köra det här så både och är skönt att växla på träningen. Men det är jobbigt. Det är jobbigt som fan. Men nu ska vi sluta gnälla och fortsätta köra så syns som en liten stund. Okej, damer och herrar. Ska vi kika på klockan hur mycket kalorier man har bränt då? Så då har jag alltså bränt 1211 kalorier. Jag vet inte riktigt om det stämmer faktiskt för nu när jag kör på cykeln och löpbandet och roddmaskinen så har det stått att jag har bränt om runt typ så här 100 varje gång. Jag har kört rodd 4 gånger. Jag kör cykel just nu och då har jag kört... Nu ska jag köra min 4:e gång. Och sen på löpbandet där jag körde intervall brände jag typ 150 kanske. Så ja, jag menar, men vi får se hur mycket det blir i slutet. Jag vet inte riktigt hur mycket samlar jag på. Men jag hoppas att det är lägre. Så jag kan ta och vinna det här. Ah, Cornelis. Du visste inte att jag var här. Jag visste. Du visste det. Du hörde musiken och så här. Ja. Okej. Det här är weird. Jag vet inte om det är något fel med våra klockor. Jag tror inte det är något fel. Jag tror vi bara jävligt lika. Okej, hur många steg har du? Jag har 4643. Vad har du? Du har 3500. Jag har mer steg än det. Ja. Men jag har typ gått hur många kalsa? 1142. Jag hade 1136. Du leder med bara några kalorier. Ja, ja det kan faktiskt samma för jag har gått mycket promenad. Jag körde lite intervaller med min fotbollsplan förut. Aha, men ja. Men jag springer mer steg än dig. Men jag tror du har lakat mer, förstår jag menar. Ja, exakt. Så då, okej, okay, ja. Där stämmer då. Men jag känner bara, fan vad dålig är vi. Det är skit. Jag måste, tjena. Sitter jag på en cykel istället. Jag minns inte ens senast jag cyklade. Men jag tänker att vi sätter oss här. Cyklar, kollar lite. Tänk att vi sätter oss och kollar lite YouTube.
kör lite trappmaskiner. Jag har kört ganska mycket benövningar sådär, eller ganska mycket. Jag har kört upp, tre övningar. Lite benpress, lite leg extensions och lite sådär. Sen cyklade jag förut också typ såhär, och brände 120 kalorier. Det är det som är konstigt, enligt maskinen så brände jag 120 kalorier. Men enligt klockan så brände jag typ 15 kalorier. Så alltså jag vet inte, det är någonting som inte stämmer om jag inte ställt in rätt grejer på klockan. Eller vad det är, men i alla fall nu blir det trappmaskin. Som ni ser här, man kan ju ställa in så man ser hur mycket kalorier man bränner. 212, nu är på 3, 4, vi ser 5 till och med. Och den är fortfarande på 212. Så enligt maskinen så bränner jag mer kalorier. Men enligt klockan så bränner jag typ inga kalorier alls. Liksom. Så det är någonting som inte stämmer. Om det är maskinen som räknar för mycket. Eller om det är klockan som räknar för lite. Jag vet inte. Vi ställer oss bredvid varandra på lapandet här. Och hur långt är det kvar nu? Vad är klockan? Jag har klockan här. Ja, vi har en timer annars. 55 minuter kvar. 56 minuter kvar tills det är klart. Alltså mina ben, nej jag ska kolla. Nej alltså jag tror inte ni förstår. Vi har kört som djur nu alltså. Och det var länge sedan jag kämpade så här mycket för att bränna kalorier. Om jag säger så. Jag tycker inte vi kollar någonting på klockan nu, hur mycket kalorier jag har bränt. Först vi väl sitter i bilen sen och kollar samtidigt. Jag gillar den idén. Vi kör en deal på den. Deal på den. Skak på det här. Typ 90 kals där. 82,9. 82,83. Tjena loppa, jag har precis tagit en bastu. Klockan var med mig. Får kolla om det räknade med det. Vi har fortfarande inte kollat hur mycket kallas vi har. Men vi ska gå till bilen nu och kika. Kul, spännande. All right, nu är vi klara. Och klockan är så mycket som kvart över. Så det har gått 5 minuter längre. Men då var vi behövde hitta ett ställe vi kunde ha kameran på och så vidare. För man såg ingenting i bilen. Har du kollat? Nej, jag har inte det. Det har varit lite slut med klockan under hela tiden. Eller jag märkte det efter en timme att det här typ... Alltså den räknade inte så här super... Bra om man säger så. För om jag körde liksom 100 kalorier på ett lapan, brände 100 kalorier enligt lapanden. Så brände den här kanske 10 kalorier, 8-9 kalorier, jag vet inte. Vilket kändes sjukt tråkigt, jag vet inte. Nu har vi lärt oss en grej i alla fall. Så till nästa gång så kanske vi kommer använda mer professionella grejer. Ja, exakt. Som verkligen så här band runt magen och grejer. Exakt, exakt. All right. Men jag tänker så här, du börjar kolla, sen kollar jag. 3 timmar har vi ändå köttat rejält alltså. Totalt nu så har jag bränt 1389 kalorier. Vi var 985 för att börja, vänta. Då har jag bränt hela 404 kalorier på 404 kalorier. 3 timmar. Det där stämmer inte. Det där stämmer inte. Men kolla min då. Jag har bränt hela 1383. Ja, jag vann. 398. Okay. 398 men, kalorier. Men. Okej. Vi ska vara ärliga nu. Jag märkte som jag sa innan efter en timme att det här är inte rätt. Okej, lyssna nu. Nu ska jag berätta vad jag gjort. Alltså jag tror jag nästan filmat allting jag gjort. Jag körde intervaller vid en fotbollsplan fram och tillbaka säkert en 15-20 varv. Ja. Jag löpte tillbaka. Jag tog en promenad från bilen till gymmet. Det var typ 10 minuter att gå. Jag brände enligt kalorimätaren på bandet 120 kalorier. Det är det som var grejen när man sprang på löpbandet. Ja. Så stod det så här, man kanske brände 150 kalorier. Jag körde intervaller där, brände runt 100-150, kommer jag inte ihåg. Sen så körde jag så här rodmaskinen, jag körde så här burpees och allt möjligt. Nej, alltså, lyssna nu, jag har aldrig kört så mycket en hel dag i hela mitt liv. Jag stressade och jag körde ett pass med en PT en gång på Noccos gym och då hade jag en så här kalorimätgrej på magen. Och den mäter verkligen exakt. Ja. Och vi körde typ så här 35-40 minuter och enligt den, jag tror jag brände typ så här 800-900 kalorier. Och då, jag har köttat mer idag vad jag tror än vi gjorde på det passet. Och idag har inte ens bränt 400 kalorier. Så det jag tror att vi har gjort någon fel inställning på den här. Ja. Eller någonting. Och jag kan säga så här. Enligt den här har jag gått 7849 steg på 3 timmar. Och jag tänker att det är bara där har vi liksom kalorier. Tänk om den bara räknar steg som kalorier. Jag vet inte, det kan vara något sånt. Till nästa gång, okej. Jag vill att ni kommenterar vad vi skulle kunna. För jag vill typ utveckla. Jag skulle vilja köra någon kanske 2 mot 2. Att man går upp 2 lag mot 2. Eller att vi bara kör en mot en allihopa. Men vi är typ 4 olika. Och till nästa gång, då skaffar vi en varsin grej sån här som har runt magen. Så här riktiga band, alltså verkligen så här sladdar i kaggen du vill säga, som verkligen räknar på som jag använde liksom. Som jag använde en gång, det räknade på pricken med puls och allt vad det kan vara. Men du vann enligt klockan, så stort grattis på det. GZ. Nu ska vi bara åka och käka, vi båda är helt döda. Ja. Nu går mitt larm igen och vet ni vad det betyder? Det är dags för pong. Det är dags för en pongbuffé, det ska förtjäna vi. Här har vi pong, här står jag med bilen.
Här får man verkligen inte stå egentligen, men jag kallar det för VIP-parkering. Då kanske ni tänker, ja, akta för parkeringsvakter Samuel. Då säger jag bara så här. Jag har en stor fet container som blockerar. Så de ser inte där bortifrån. För här står jag gömd. Jäklar. Må. Alltså. Hur mår du nu? Alltså, jag vet inte. Jag mår helt OK. Men alltså, du har varit helt DG. Jag mår, nej alltså nu. Med maten här mår jag underbart. Ja, jag tror inte ni förstår hur gott det här kommer ut. Pong är obeskrivlig. Det är den bästa. Speciellt efter när man har förtjänat det. Det är då mamma bäst. Kolla på den här buffén. Life for the party but I'm dead inside. Kill my vibes, it was genocide. Hard to act like I've been alive.